Det här är Drömskogen, belägen mitt i Polsjö skog intill parkeringen vid Talassa. Här möts man som besökare av bland annat Uggleglämtan, Väsendalen och så den djupa, spännande Regnbågsdalen. Bakgrunden är att vi vill göra någonting för barn och lyfta barnens perspektiv. Ofta när vi tar hand om våra naturområden och gör i ordning dem så är det vuxnas perspektiv vi har. Och vi glömmer lätt bort att barnen kanske inte vill exakt det som de vuxna vill. Och nu är det så att barnen är faktiskt de som har fått tycka till i det här fallet och det har gjort under lång tid. Miljöverkstaden, som ju är en pedagogisk verksamhet som vi har i Helsingborg, har träffat fjärdeklassare under många år. Och det är ungefär 1000 fjärdeklassare per år som får träffa miljöverkstaden och prata om vilka djur och växter lever i skogen, hur samverkar de, men också vad man tycker om att göra när man är i skogen. Och det handlar både om att få bygga kojor och leka, men också om att bara ha ställen att få ta det lugnt. Drömskogen är ju en vanlig skog, men med en massa spännande ingredienser plockade ifrån barnens teckningar och berättelser. Ingmar, nu kommer vi och stör här mitt i er lek. Hur intressant är det här för barnen egentligen? Vilken respons får du när de kommer till Drömskogen? Där är jättemycket respons. Det tycker jag man märker på den här lilla korta stunden. Att de tycker det är jättespännande att samla saker och göra saker av det och känna på det och uppleva skogen så nära. Vad är budskapet man vill skicka med barnen? Det är att där finns, alltså man kan ju lära sig någonting av det här då. Och det som man kan lära sig beror rätt mycket på vilken ålder man har det. Är det små barn så kan man ju lära dem att man kan börja använda det här till att bygga en koja till exempel. Och jag tror den här upplevelsen av pinnarna, att de är olika och att de, när de hamnar på marken, att så händer det någonting med pinnarna. Jag tror det är liksom grunden för jättemycket. Vad är det för grejer som du har hittat? Jag har hittat lite pinnar och lite trätt och sånt. Ni tycker att man ska ha en sån här drömskog alltid kanske? Ja. Man går hit oftare. Du tycker gå hit oftare? Ja. Typ på lördag när vi är lediga och sånt. Det är uppskattat här, Ingmar. Ja, alltså det jag ser nu här det är att barn de är så kreativa. Alltså man behöver inte ha organisera en lek eller så, att de börjar leka direkt när de kommer ut på sådana här ställen. De ser liksom materialens möjligheter direkt. Barn, de tar direktkontakt med naturen och verkligen går in och undersöker den.